att vi ger Visex det sista ordet för den här morgonen. De har spelat för oss ända sedan klockan 10:08 i morse. Vi har fått höra den nya Pride-låten som de har framfört tillsammans med Tony Irving. Och nu så ska de få runda av den här sändningen. Och med det så säger vi fortsatt trevlig söndag och på återseende nästa söndag. Hej hej! Men man vill ha det nu. Om man ser en möjlighet att få som fittare hur. För vi är vildare djur när det gäller att ta. Och så någon i min väg, ja då smäller det bra. Alla vill till himmelen, men få vill ju dö. Man vill kamma till vinningen, men så är inga frö. Man vill ha sin bit av kakan, man vill äta den med. Folk vill ta tillbaka, men vägrar att ge. Pap, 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 lämma, lämma, ding, dong, pap, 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 pap. Shubidubap, shubap, pap, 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 lämma, lämma, ding, dong, pap, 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 pap. Shubidubap, shubap, shubidubap. Ingenting är heligt för nu roffar ni åt. Och kan man tjäna på ett tåg, ja då hoppar vi på. Jag menar, babben går fram i skolan.